Hej och varmt välkomna tillbaka till Sportexpressen e-sport. Jag heter Emil Hiton Christensen och med mig mina vänner Erik och Peter. Hur är läget? Jo, med 10 poäng. Bra fart i oss idag, känner jag. Ja, det känns så, riktigt känns på det. Gång. Lovar att det här inte var första tagningen vi gjorde på introt. Det var det absolut inte. Så proffsiga är vi inte. Nej, Emil Kriton Christensen var tydligen programledare för det här. Det är ju nya. Men jag tror att vi är övertaggade. För det är nämligen så att vi har ett fullmatat program att bjuda på. I denna vecka blir det här. Ja, är det lite muck från Cold Zero där i slutet? Ja, han talar ju öppet om att han kör anabola steroider bland annat. Det påminner lite om Spawn när han spelar Back in Days i gamla 1.6. Vad gör Spawn nu för tiden? Alltså, det är bara en total brain freeze att han hoppar in där. Och så, det behövs lite Sepplatter och Platini-personer i e-sporten också. Han är anledningen att det gick så bra att de vann mot framförallt Sprout, måste jag säga. Helvete vad duktig han är. Och vi rivstartar som vanligt med denna veckas klatsch. Ja, den belgiska spelaren Scream har ju varit länge utmärkt som världens bästa aimare. Kanske kommer lite skymundan, men kolla in den här rundan så förstår ni varför all buzz är runt honom. Vi har Digo. Banana. Flash. I have one more flash. Two more banana. Nice. Flashing. Ja, grabbar. Aimar ni så där bra? Jag har gjort det en gång i tiden. Alltså 1.6, då var jag ju uppe där och studdade. Det var absolut. Jag valde ju att inte gå pro, brukar jag säga. Nej, men Scream, alltså han är ju otroligt tight i såna här situationer. Han gör det otroligt bra. Problemet är bara att på senaste tiden så har vi inte riktigt sett honom liksom konvertera de här kunskaperna till LAN. Och det är ju tråkigt för att han har kvaliteterna. Men ja, samtidigt, har man den där frillan får man skylla sig själv lite, känner jag. Alltså, han ser ju... är det därför? För alltså, jag tycker Scream kanske är den bästa. Han är ju topp 3 aimare i världen i alla fall. Absolut. Om du bara ska gå på ren aim. Påminner lite om Spawn när han spelar Back in Days i gamla 1.6. Vad gör Spawn nu för tiden? Det vet jag faktiskt han inte. Han körde en vända där med det här tv-programmet som de reality-serier där. Just det, Gamers. Eller Gamers. Med Zeta. Med Zeta valde de. Och sen vet jag faktiskt inte, men jag tror inte det är så mycket Counter-Strike på honom. Nej, det kanske du. Jag vet faktiskt inte. Det där kanske vi ska klura lite. Ja, där hade varit en potentiell bra gäst. Det är guldspaden på dig. Ja, verkligen. Vilket gräv, Peter. Nej, men jag tror att så här, vi har ju inte sett mycket av Scream i lag senaste, men han levererar ju så här gång på gång, och det som han gör är så här, det som vi kommer in på, det som han gör bra i klippet, det är siktespositionering, eller siktes, ja, vart han lägger siktet liksom. Han vet ju att de kommer springa ut. Ni kan se skillnaden på normal spelare är ju så att sikte precis på hörnen på väggen där, men då måste du rycka ut varje gång en spelare kommer ut. Han vet att de ska wida i det läget, och det är bara rutin. Jag tycker det är jättesnyggt gjort, grym kontroll. Men det är ju extremt stillastående av de här två andra som står och trycker bakom hörnet. Men de flashar, de är helt vita. Ja. De tänker att de backar några kanske, men de gör inte det liksom. Ja. Så att det är svårt att ta sig ur den där. Ja, det är det verkligen. Det är det verkligen. Och vi ska ta en nästan omöjlig runda som Cold Zero lyckas få med sig här emot Liquid inne på B-bombplatsen på Dust 2. Kolla in där, det är grymt. The 2v5 is on. No one's coming through the tunnels as well. Let's see if something funny can happen. This is sketchy. This is still sketchy. It bewilders me that Team Liquid didn't even look like B was a possibility in that moment. But they're not going to put anybody on tons. They flash through. They sprint in. And Rain, well, he has low health, but he does still have the AK Cold with everything to do. Just popping noggins. He's cleared 3 bodies and the 4th. I didn't think it was actually going to... I didn't think he would actually do it. Ja, på tal om att se otrevlig ut. Ja, är det lite muck från Cold Zero där i slutet? Ja, nej, men så här, Cold Zero är en ganska färgstark person liksom, i den absoluta toppen, tycker jag. Han talar ju öppet om att han kör anabola steroider bland annat. Vilket är... Det känns som det är lite öppnare med det i Brasilien. Alltså brasilianska, de skäms inte. Eller jag vet inte om det ens är tabubelagt där. Nej, men kanske det. Men man skakar ju om lite. Det rör ju om lite grytan med liksom en så pass ung målgrupp som Counter-Strike har. Och att han talar öppet om det som att det vore att nej, men häromdagen checkade jag hallonbåtar. Ja. På det sättet pratar Jag tycker det är sinnessjukt. Men han känns ju lite med näsringen och sånt där. Så man ska vara någon typ av bad guy. Även om
Han låtsas vara det på något sätt, tycker jag i alla fall. Ja. Och det, sen så, ja, han kan backa upp det i spelet i alla fall. Men det känns lite som han vill vara någonting mer. Det är lite min bild av Coldzera. Det som han gör så fruktansvärt bra i den här runda, det är tajmingen när han går ut och in hela tiden. Men jag måste säga, Liquid gör ju det här dåligt också. De widear en och en i det läget. Men det är 1-on-4 när de vet vart han är någonstans. För han skjuter ju där i första läget utan att få någon. Det ska han inte kunna vinna. Det ska han inte kunna vinna. Nej, de vet att han är där. Det blir ju också, eftersom det är så smalt in mot B här. Han får ju som ett shooting gallery. Ja, det är bara verkligen. Poff. Då måste komma en ner och en uppe samtidigt. Ja. Och när de är fyra personer, ett lag som Liquid, som ser ut att ha strugglat lite senast, tycker jag de måste kommunicera bättre. Det måste de göra. Absolut. Nej. Hoppa runt hörnet. Ja, men det är någonting, ja, gör någonting. Ja, jag visste inte bara straffa ut så här. Hoho, här kommer jag. För då är man liksom, nu bara kan han få det rakt igenom liksom. Ja. Så att, och vi ska hoppa vidare här, rakt in i League of Legends. Det här är Zed som gör en runda med en double kill. Men det är inte det som är snygga, utan det är när han kommer därifrån. Kolla in där. Ja, det som man tar med sig från det där klippet är ju först och främst liksom hur han kommer undan. Men jag skulle vilja säga att det är lite bottigt gjort av Fiora som springer in i alla shadows där och får liksom äta en trippelkombo och blir one-shotad. Ja, Fiora är på levels under, men det ska man inte göra, även om man vill gå för en kill, tycker jag. Jag känner igen mig själv i Fiora dock. I och med att det är så jäkla... Och det är inte en kvinnlig magiker. Nej, ja, det också. Det är en svärdspecialist. Ja, nej, men det som... Har han kallats? Det som är att han är så otroligt nära att dö. Och då vill man bara trycka, man bara face rolla på keyboardet, vill bara döda det. Liksom absolut sista. Mm. Det är så nära. Och så gör man sådana här överridade dåliga beslut som Fiora gör här. Men alltså, det precis som du säger, det som är det magiska i det här, det är ju hans movement, hur han lyckas. Ja, flashen på när J4 kommer in där också, det är magiskt gjort, tycker jag. Riktigt, riktigt snyggt. Och vi ska hålla oss kvar här, en J4 som faktiskt inte gör det så bra i det här klippet heller. Vi ska se Meteos gå bort sig med en opening kill här, kolla in där. Oh, CLG is not happy about Ryoma! Meteos? The stopwatch might be able to do it. Meteos! He goes too early! Dinner is served! First blood for Wiggly! Det är med att jag tycker det här klippet är så roligt. Det är först och främst jättesnyggt spelat av Crown som lyckas överleva med en millimeter i HP kvar och sen så kommer undan. Men Meteos, det är ju en av de största legenderna jag har i WoW-världen. Plöjt hans stream tusentals timmar, tänkte jag säga. Men samtidigt så är det liksom, vad gör han i det läget? Varför dyker han in där? Nej, jag vet inte. Det man tänker på som en sån här basic grej som han totalt glömmer bort, det är ju vision. Mm. Men han ser ju inte. Han ser ju inte utanför linjen här. Vad är det som sker? Kan det komma någon där? Ja. Det borde han tänka på, men sen kommer det. Perfekt timing. Smart. Jag tror att det är alltså att han kommer ut där i djungeln, deras junglare. Jag tror inte det spelar någon roll. Jag tror inte han kommer åt han i det läget ändå. Alltså det är bara en total brain freeze att han hoppar in där och säger, ja, det är jättebra spelat av Crown, men Meteos, step it up, måste jag säga. Jag vet inte. Peter, du som känner Meteos lite grann privat, har du snackat med honom efter det här eller liksom, har ni bollat, hur mår han? Just nu mår han ju piss. Piss. Främst på grund av sitt, alltså att han förlorar all shine i sitt namn till Morpheus. Gamla Matrix-profilen. Ja, blått piller, rött piller. Jag har faktiskt noll koll på Meteos. Okay, jag vet, är det en korean, va? Nej, amerikan. Mm. En import från början kanske. Nej, det var ju lite kul så att de kallade ju faktiskt det i NALCS som det hette förut. Så sa de det. You're allowed to have maximum of 2 imports. Alltså i sitt lag. Undra det är lite harsh. Jävligt tveksam benämning. Undrar om det kommer förändras nu i samband med coronaviruset. Ja. Importen kommer ju minska. Ja, det kan absolut ske. Det ska vi ju nästan återkomma lite till. Vi har lite export. Ja. Vi ska hoppa vidare in i programmet här, där vi ska diskutera Valves minst sagt tveksamma val runt kartor i veckans peak. Ja, jag tror att alla ni som spelar Counter-Strike där hemma har känt lite frustration när Valve ska in och rota i map-poolen. Legendariska kartor som Cobble har tagits bort, Mirage som har blivit en T-baserad karta och blivit ännu mer T-baserad. Och det är hål i huvudet. Vertigo kommer in.
sämsta kartan på jorden. Och det tycker jag, det är så här, det är ingen någonsin, om vi följer flödena, eller kanske någon ensam stackare som vill tro att det ska bli hans eller hennes time to shine när de gör de kartorna som tycker det är bra. Men överlag så har de ingen koll vad de håller på med, och det är, jag tycker det är skrämmande. Alltså det är ju inte så att det är så här. Alltså det är inga sinnessjuka förändringar. Det är en bänk som kommer till. Okej, vet du vad? Det är ju så här, för blotta ögat för en amatör som dig, Peter, så är det här jättestora ändringar. För det det gör är att det där fönstret framförallt, att du kan slipper ha en boost där under, att du kan kolla upp mot CV, det gör ju att mittkontrollen blir så otroligt mycket viktigare. De proffsmatcherna som vi har sett nu på, vad heter det, Mirage, har blivit otroligt T-favored. Jag tror bara det kommer bli mycket värre än det också. Jag skulle säga, det var 60% T-karta innan, bland, om vi kollar bland duktiga spelare. Och jag skulle vilja säga att det kommer bli ännu mer efter det här. Det kommer bli upp mot 75, 80 kanske till och med. Bara på grund av den där lilla bänken, Peter. Så den har jätteimpact. Och, nu ska jag gå vidare här, du ska få lite mer bashing. Det är inte på, det är ju bara på Mirage. De andra kartorna har de ju totalt förstört, många av dem. Om vi kollar kobbel idag liksom. Det är ju... Ja, men du ser ju här. Det är ju helt sinnessjukt. Ja, det, vi lyfter det faktiskt. Du har tänt lampan in i containerrummet. Ja, det förstör allt. Nej, men jag tror, jag håller med dig, Emil, att så här, en sån skillnaden på en liten ljussättning som vi ser här på Cash till exempel, det kan ju jäkligt mycket. Jag bashade Cash för några program sedan. Tycker att den är för dålig, den är för mörk. Mm. Det försöker de göra lite åt nu. Men när de ska in och rota i liksom, egentligen göra om fan halva mid på Mirage, det tycker jag, mitt i säsong, eller mitt i när vi har liksom många turneringar på gång, så är det är helt ologiskt. Jag förstår inte varför de ska göra det. Nej. Dessutom så blir det svårt för turneringsarrangörerna. Vilken version ska vi spela? Ja, då kanske ett lag nu inför Ice Challenge i London till exempel, där vi Heroic War spelade, så får turneringsarrangören gå ut och säga, vi kommer spela den här versionen. Det är ju helt värdelöst då, om man har prackat på en annan version, kanske hittat en peak eller gjort om eller lagt om ett spel, liksom just för den här nya bänken. Och sen kommer dit så är den inte där. Det är dessutom krångligt för träningsarrangörer. Ja, men då ska du ladda upp den från workshop maps och sen så kanske någonting på den workshop mappen som glitchar lite grann för att en hel fil inte laddas ner. Helt värdelöst. Riktigt, riktigt dåligt. Och jag tror lite, för att liksom djupdyka vidare i det här, så Valve kan göra vad de vill. Det är därför jag hoppas lite på Project A, att det kommer bli bra så att de får lite tryck på sig. För du vet, ta bort gamla Cash som var bästa kartan, Cobblestone som var typ den näst bästa kartan, och så kasta in Vertigo och lägga till parkbänken här. Det är hål i huvudet rakt igenom. Jag gillar inte, jag avskyr ändringarna de gör. Dust 2 blev också sämre efter ändringarna de har gjort. Det är så här, det är verkligen som de är på så här, haha, vilken ska vi förstöra? Vilken ska vi förstöra nästa gång då? Liksom det är, nej. Why? Nej, det är många, många konstiga beslut som tas. Ja, verkligen. Och jag tycker att så här, eftersom de kan göra vad de vill, de har ingen pressure på sig, det är ingen konkurrens. Det behövs lite så de steppar upp och lyssnar på community mer. För det är faktiskt community, vi spelare, som är spelet i mån och mycket, måste jag säga. Jag tycker att de borde lyssna mer på oss. Det har du rätt i, Emil. Vad tycker du, Peter? Jag känner eventuellt att det här kan vara årets överreaktion. Du känner det? Nej, absolut. Ja. Jag skulle säga att underreaktion. Så, fotbollsspelare, de spelar ju när det regnar också. Ja, men okej. Det är ju inte så att de helt plötsligt flyttar in. Bara, men straffpunkten ska vara mitt plan nu. Ja, men nu lägger vi hörnflaggan precis in till mål. Dagen innan VM. Förstår du? Det är sådana ändringar. Okej, kanske inte innan VM då. Innan Champions League-semifinal. Ja. Alltså, det är ju helt orimligt. Helt sjukt det, liksom, att man gör sådana saker. Och det är så här, det behövs, om man ska göra det, precis som Erik är inne på, man behöver kommunicera det bättre nej, för det blir bara kaos annars. Så att, jag har ju i veckan tagit ett steg tillbaka från det här med liksom nya kartor och sådär. Jag laddade ner COD Mobile. Där har du ju alla gamla kartor, exakt som de var på Call of Duty när man köpte Xbox 360. Du har alltså varit en konsolpeasant och spelat. Jajamän. Xbox. Jag erkänner här och nu. Men då förstår man verkligen det här, hur viktigt det är med att kartorna ser exakt likadana ut. Nuketown är exakt som den var när man var 30. Den är ju legendarisk. Legendarisk. Skulle de ändra på den, det är samma sak som ändra på Dust 2. Det gör man inte. Nej, jag tycker vi bryter det här nu och med all negativ spiral och faktiskt hoppar in i lite svenska framgångar istället. Vi ska hoppa in i veckans kanon och kalkon. Och allas favoritlag Dignitas har ju levererat med bravur, skulle jag säga. Det är direkt från start, trots väldigt, väldigt kort
träningsperiod inför, gått igenom hela det öppna major-kvalet. Och, alltså, de har ju visat gammal Nip Magic, måste jag säga. De har legat under med 14-13, haft Echo och lyckats vinna matchen då, lyckats ta det på, var det triple overtime mot Game of Legion, lyckas ligga under med en karta mot Sprout och lyckas vinna det där ändå, och jag tycker det är fantastiskt kul att se. Ja, det är jätteroligt. Adam, shoutout till min bror Adam Friberg, gjorde ju en magisk grej här. Jag tror att det blev 21-24, va? Det här han höll en defuse. Vi kanske får det i bild snart. Men precis som du säger så är de är ju tillbaka, grabbar. Ja, är det här gammal i äldst? Är det nu? Ja, men jag tycker att anledningen att det här är så fruktansvärt kul, det är att svensk CS har ju gått lite i limbo senast. Mm. Ja, Fnatic är ganska bra just nu igen, det måste jag säga. Men den här bassen som är runt, det är ju de här grabbarna som är det. Det är ju de som är liksom folkets lag och det. Och liksom den här uppståndelsen med och hur mycket man faktiskt bryr sig av och gör, alltså se på det här, det är ju fantastiskt. Det är så jävla kul att ha dem tillbaka och se dem leverera på en gång och se, jag måste lyfta Hellsark också. Mm. Han är anledningen att det gick så bra att de vann mot framförallt Sprout, måste jag säga. För helvete vad duktig han är. Ja, ge dem här lite tid. Ja, verkligen. Det var något program sen när vi diskuterade. Jag tror att det kan bli hur bra som helst om Hellsark har de här legenderna runt sig. Här har vi diffusen. Ja. Den där var riktigt sjuk. Ja, det är så nära också. Ja. Nej, det är fantastiskt. Mm. Fantastiskt kul. Nej, men jag tycker att det är jätteroligt. Game Legion dock som motstånd. Är det... Jo, men det är ett bra lag. Det är ju Dennis och Draken. Draken är kvar. Så det är ett väldigt bra lag. Mm. Hur länge ger vi Draken i det här laget då? Jo, men Draken har varit där ett tag nu. Alltså. Ja, men det är det jag menar. Det är dags att byta. Ja, kanske det. Jag vet inte riktigt hur han... Game Legion var ju, trodde ju folk inte var på riktigt. Alltså folk trodde att det var ett mixlag först. Mm. Men det är ju faktiskt en tysk organisation och de har ju kontrakt med dem. Så att, förhoppningsvis så hittar han hem där. Ja. Men det återstår att se. Mm. Ja. Nej, jag tror det, men det är väl en kanon? Det är det är för mig en superkanon. Ja. Där har vi den. Boom, har vi P-skottet. Nu kommer vi in på en ännu roligare sak här. Det är nämligen så att i helgen så spelade Heaton Invitational på Kappa Bar och jag vann. Ja, men det där kan vara en sjuk alltså, att du har tryckt in den här som någon form av kanon i ditt eget tv-program. Är det sjukt? Ja, alltså, jag måste ju bara lyfta det, för nu är jag en väldigt gammal gubbe. Jag har inte fått lyfta en trofé på 10 år. Och nej, jag fick faktiskt göra det igen, som vi ser här. Och det var ju typ en magisk känsla, även om det var 2-mot-2 turnering. Men kanske inte jordens bästa motstånd. Så tyckte jag det var helt fantastiskt. Men du lyckades ändå hitta någon form av proffsspelare. Jag tog ju Palm då, som är en av Sveriges största talanger. Men jag måste säga att det blev ju ändå... Jag tror att toppfrågan mer än hälften. Är det Eddie Friberg man ser där och Saitros? Ja, och Krims. Krims var med. Så det var mycket fin besök, bra stämning hela kvällen. Och efter det, vi satt på Kappa Bar som vi spelade också, satt vi och hejade på Dignitas på storbildsskärmarna också. Grym stämning kvällen igenom. Bra tryck där inne. Jag såg grabbarna i bild, i första bilden där. De tog faktiskt en taxi till Uppsala sen. Om man följer Saitros på Instagram så kan man se det. Det var ett jävla ståhej på de killarna den kvällen. Ja. Mm. Ja, de körde all in helt enkelt. Ja. Ja, kanon från mig i alla fall. Jag säger så här. Eventet på Kappa Bar, bra gäng. Kul event överlag. Att du går och vinner i egen turnering. Superkalkon. Superkalkon. Jag visste att den skulle komma. Du ska ge det. Det var Palmen som var. Ja. Ja. Okay, då. Men du var support. Okay. Ja. Fair enough. Jag stand corrected. Grattis Palmen. Ja. Bra support att de är med. Ja, får vi säga. Palmen får kanon. Ja. Och vi ska ta hoppa vidare in i Dota 2. Är en praktskandal. Det är nämligen så att Valve stämmer en thailändsk turneringsorganisatör för att de inte betalar vinstpengarna eller staffen som har jobbat på eventet. Och det här är ju någonting som vi såg väldigt mycket av i e-sportens begynnelse hela vägen fram till 2014, 2015, 2016 kanske till och med. Men som har ebbat av ganska mycket eftersom de har blivit mer och mer seriösa aktörer och blivit bättre för e-sportens liksom, vad ska man säga, hela ekosystemet runt det, vilket jag tycker är fantastiskt kul. Men här ser vi då, och det här tycker jag är så otroligt bra gjort av Valve, för att Valve skippar ju lite, de vill inte ha några låsta ligor, de säger gör vad ni vill och njuta av spelet och gör vad ni vill runt omkring det. Men när någon gör något grovt fel som det här faktiskt är, så kommer de in och stämmer dem, och de kommer ju knappast vara arrangerad en turnering igen i någon av Valves. Jag tycker det är så jäkla bra. Ja, nej, men det är jättekul att se. Det som man kan känna lite är väl att CS hade vissa sådana här problem, precis som du säger. Då var det främst organisationer som inte betalar ut prispengar till spelare, som blev bannlysta från turneringar. I CS har de hjälpt till i viss mån.
Men så fort det är Dota, då är de jättesnabba. Mm. De lägger mycket mer resurser på just de här Dota, men dels Dota-turneringarna när det kommer till prispengar, och de är snabba på att liksom reglera själva. I CS har vi VESA, det finns ISIC, det finns liksom hur många organ som helst som kämpar om att få ett värde, alltså fair play egentligen. Så det tycker jag är sådär. Man kan lägga mer resurser på CS. Nu kommer jag bli kölhalad av Dota-fan-crowden här. Men det är jättebra. Det som är sorgligt är ju liksom spelarna och organisationerna. De kan tillsammans gå ihop och försöka få sina prispengar. Det är ju jättetråkigt dock att alla som har jobbat med det här kvalet, de har ju inte fått en spänn. De kommer säkert liksom mitt i skottlinjen också för massa besvikna arrangörer, fans och allt möjligt. Det är ju väldigt synd om dem. Jättetråkigt. Men man ska inte heller ta bort att det är lite sexigt med korruption också. Du tycker det? Alltså det finns ju all annan traditionell sport. Ja. Alltså man kollar på IOK, ja. UEFA. Vad kostar det liksom att få Qatar och rösta hem ett VM? Ja, men det är 2 miljarder dollar. Jag tycker kanske eventuellt inte vi ska basha korruptionen för mycket. Det behövs lite Sepp Blatter och Platini-personer i e-sporten också. Ja. Alltså det liksom, det ska ju bli en riktig sport. Ja, men det behöver vi korruption för alltså. Ja, men, det är helt orimligt. Det finns ju fram med batten nu. Ja, det finns en liten otippad turnering som skedde förra året. Det var ju Blast Bahrain. Mm. Där höjde jag på ögonbrynen i alla fall. Ja. Ingen jättestark e-sport mecka. Nej, det kan man ju inte säga. Men ja, Peter, du kan ha rätt i någon mån här, men personalen ska fan ha betalt. De ska ha sina batt. Ja, och lagen också. Ja. Lagen också. Mm. Ja, det får superkalkon av mig. Superkalkon. Vi ska gå vidare här till alla våran favorit, Dosia. Han är lite blåsväder igen, tänkte jag säga. Nej, så är det faktiskt inte. Det är nämligen så att han och Mao har lämnat 1-3 bara för att coronaviruset. Och det här är så här... Fan vad roligt att när Mo spelade i ett ukrainskt lag, då kallade honom för Mo. Men nu när han börjat spela för kinesiskt lag, då blev han Mao. Mao! Direkt. Ja. Vad det till? Jag vet inte. Ja. Det är så här, jag har ingen aning. Jag vill ha lite kinesisk touch på landet som han spelar i sådär. Men det här, är det ett svepskäl eller inte? Jag tror att det är det, för att CSGO, det känns ju som att hälsa är liksom Dosias främsta liksom. Nej. Fattar du hur mycket kemikalier i biltvättarna han har? Det är inga konstigheter alls för honom. Utan det känns som det, för de kan ju ändå sitta och pracka hemifrån och sånt. Du behöver inte lämna laget för det, bara att du inte kan åka dit fysiskt och spela. Så att jag måste personligen säga, det känns som det är någon annan underliggande orsak. Det känns också som att Dosia eventuellt redan hade coronaviruset innan det bröt ut. Latent bara. Ja, det låg i honom. Ja. Nej, jag tror så här. Då så jag fick en fet sign-on bonus av en kinesisk organisation, åkte dit, det sög, och sen så bara kände det är hey, exakt vad jag tror. Ja, jag är helt med på det. Ja. Helt med på det. Det är så då så jag jobbar. Han är ett väsen. Alltså, det är liksom inget stopp. Blir det 5 nya biltvättar nu? Det kan bli 5 nya biltvättar. Tror det också. Måste gräva Corona Car Wash. Ja. Det hade varit grymt om vi kan få en intervju med Dosia någon gång här framöver. Det hade varit nästan lösa det. Ja, vi måste göra det. Det finns ju en viss språkförbistring. Det har vi. Barriären är rätt stor. Ja, men vi har en tolk. Vi har en tolk. Vi ringer nog in Alexej Kucherov på det, faktiskt. House, gammal 1.6-spelare som du har mött. Han har sagt att han gärna översätter Dosias intervju. Ja, vi kan se om vi kan få med han här i något av de framtida programmen. Men det var faktiskt allt vi hade att bjuda på den här veckan. Tack så jättemycket för att ni tittade.